är ju en så kallad superonsdag dag. Det är både statsministeromröstning och budgetomröstning som står för dörren. Vi säger god morgon till Susanne Nyström, ledarskribent för DN. Göran Greide, chefredaktör i Dalademokraten, och Alice Teodorescu Måwe, debattör och opinionsbildare. Välkomna! Välkomna alla tre. Ja, nu ser det ut som att Sverige idag kommer att få sin första kvinnliga statsminister. Känner ni historiens vingslag? Ja, det är klart att det är en historisk dag. Alltså, om Sverige får sin första kvinnliga statsminister idag så skriver det in sig i historieböckerna. Så på så sätt så är det självklart så att det är en stor dag. Men med det sagt så är det såklart att det viktiga egentligen är ju inte persons kön, utan det viktiga är ju att kvinnor och män har samma möjligheter att ta sig upp till toppen. Mm. Och där alltså mäts enligt samma måttstock, och det vet vi ju att det tyvärr inte riktigt är så än idag. Mm. Utan det finns en undersökning från Jämställdhetsmyndigheten som visar att kvinnor faktiskt fortfarande har det tuffare i politiken än män. Så på så sätt så finns det mycket kvar att göra, men det är alltid bra att... Alltså det krävs alltid att en eller ett par kvinnor går före för att bana väg. Mm. Hur känner ni för idag? Jag tycker ju att det är väldigt sekundärt. Det intressanta idag är inte hennes kön. Det intressanta är att hon har ett bräckligt regeringsunderlag. Att hon har ärvt och förvaltar Stefan Löfvens väldigt komplicerade maktkonstruktion som kommer rämna igen, precis som den har gjort under den här mandatperioden. Och vi står inför en väldigt allvarlig situation i Sverige som den här regeringen har svårt att hantera, eftersom man har inre motsättningar i sitt regeringsunderlag. Och för att underlaget ser ut som det gör också. Precis, mellan Vänsterpartiet och Centerpartiet. Och där kommer ju Centerpartiet idag att behöva välja väg. Och det är antingen att vara kvar i ett vänsterblock som nu verkligen har formerats, eller att gå över tillbaka till där de egentligen hör hemma. Nej, jag får väl stå för glädjeutropet här. Det var så dystert överallt här. Nej, men det är en glädje. Jag känner lättnad ändå att det till slut blev en överenskommelse igår kväll. Och jag är glad också över att Magdalena Andersson med all sannolikhet blir vald här. Och det är en viktig sak att det är den första kvinnliga statsministern. Jag håller med om att det inte är könet som är avgörande på något sätt i längden, så att säga. Men det betyder någonting, det har en symbolisk innebörd, för det är ändå ganska otroligt av Sverige att just när det gäller högsta posterna av Sverige har varit så haft så svårt att hitta någon kvinnlig högsta ledare. Vi har väl haft många kompetenta politiker. Ja, så är det ju. Så att, ja, det är en lång historia varför det, ja, på det sättet. Men jag vill ändå säga att jag tror att många av oss ändå känner så här lättnad över att det blev en överenskommelse och att vi slipper krånglet. Därför att jag tillhör den del av svenska folket som tycker det är i längden ganska nedbrytande att det är det här ständiga krånglet. Fast vi slipper ju inte krånglet. Nej, så är det. Kommer att fortsätta. Men det här är konstgjord andning. Realiteterna ser ut så här och då blir det så här. Men det är inte bra för det långsiktiga förtroendet för politiken. Så är det. Men det nuvarande krånglet löstes ju upp då igår kväll med en överenskommelse där det framförallt hängde på pensionsfrågan. Mm. Var det liksom rätt, var det logiskt att vänster drog sin röda linje där? Jag tycker att pensionsfrågan ska avgöras i pensionsgruppen. För det som händer när man bryter ut olika delar av pensionerna, det är att det pensionssystem som vi har inte blir långsiktigt hållbart, och det riskeras att bli hattande hit och dit. Det är på ett sätt en mandatperiod och på en annan nästa. Men när man gör upp i pensionsgruppen, där ju 6 av 8 partier sitter, då blir det också att de överenskommelser som finns, de håller över tid. Och det är anledningen till att det är viktigt just pensionsfrågan, det är att det är ju en fråga som behöver hålla över generationer. De som är 30, 40 och 50 år idag måste veta vad de har att förvänta sig. Så frågan handlar inte bara om här och nu. Och därför tycker jag att det är rätt så olyckligt att man väljer just pensionsfrågan. Och framförallt så är det också en märklig signal till människor som har jobbat ett helt liv, att de som inte har jobbat ska komma upp i samma nivåer som de som har de lägsta pensionerna som har jobbat. Nu tappade jag din fråga här. Ja, men att man tog just pensionsfrågan var där man drog sin röda linje. Det jag tycker är intressant är att när man såg inslaget i Aktuellt igår så var det väldigt tydligt att det är väldigt otydligt vad som egentligen gäller, vad de har kommit överens om och från när det här ska börja gälla. Och jag tror att de har blivit inlurade i det här. De är liksom tvingade till att tacka ja. Vilka har blivit inlurade? Centerpartiet också, potentiellt. Men framförallt Vänsterpartiet. För Vänsterpartiet säger i Aktuellt att det här börjar gälla från och med nu. Att de ska börja samarbeta och förhandla. Magdalena Andersson säger att det beror på valresultatet nästa år. Den här pensionsregleringen då, den kommer ju inte finnas med i budgeten som tas idag. Nej. Den kanske kommer framöver.
Så det är väldigt mycket kanske, men man får ett ja idag för kanske politik sen. Så att ja, jag skulle säga att det är många som har blivit lurade. Men man ska också komma ihåg att Vänsterpartiet och regeringen har inte egen majoritet. Så det regeringen kan göra är att lägga fram ett förslag om det här nästa år, för då skulle det börja gälla temporärt från och med 1 september nästa år, om jag förstod det hela rätt. Och sen så skulle det vara ordinarie från 1 januari. Och för det behöver man SD stöd. Ja, men man behöver ju stöd från flera partier. Alltså jag tycker nog ändå att jag tycker en av de viktigaste sakerna som hände igår, det var inte själva uppgörelsen i ekonomiska politiken där, utan det är ju detta enkla faktum att de faktiskt satt där och förhandlade. Alltså det har ju ändå varit så att via januariavtalet som tidigare gällde, så Vänsterpartiet kallar det för en förnedringsklausul, detta att man inte ens ska få prata och samtala med Vänsterpartiet. Och jag tycker att det där är ganska viktigt psykologiskt, säkert för Vänsterpartiet, men också för många andra, tror jag. Fast frågan är om man behåller Centerpartiet nu? Ja, jo, det är klart att det är en fråga, men jag tycker att det är en viktig sak, att det har varit vansinnigt att en nödvändig del av regeringsunderlaget har inte kunnat få prata ens med de andra. Det är ju så bortom all sans på något sätt. Ja. Så alltså, jag tycker det är en viktig sak. Sen när det gäller själva den ekonomiska frågan, alltså pensionsfrågan där, så att säga, så blir det ju krångligt, för att det här ingår inte i budgeten, utan det blir förmodligen förslag någon gång i vår då, eller någonting. Och då är det ju så att det finns ju ingen riktigt stöd för detta eller det är svårt att veta hur det ser ut med stödet i riksdagen. Jag kan ju tänka, men jag skrev faktiskt på Twitter igår, att SD kan ju pressas till att rösta för ett sånt här förslag, därför att de har varit ute och lovat en tusenlapp mer till alla pensionärer ganska nyligen. Om de inte ställer upp på det där, så sviker de ett av de största löftena de har, Sverigedemokraterna. Och de skulle dessutom, om de röstar för ett sånt här förslag, då stör de hela det nya borgerliga blocket där, vilket jag tycker är bra. Så att det blir intressant. Alltså det kommer att ställa till det för, det kan ställa till det för högerblocket också. Absolut, men då är det ju återigen de två ytterkantspartierna som den här mandatperioden skulle exkluderas från makt, som kommer att få mest inflytande. Så blir det ju. Och det är effekten av att man inte bygger sina majoriteter på det man är överens om med partier som vill samma sak, utan den gemensamma nämnaren har varit vad man är emot. Och det funkar inte i längden. Ja, fast det har varit en ganska viktig sak som i det här fallet och framförallt Centern har varit emot, nämligen att släppa in ett parti som består av en stor samling mörkermän, nämligen SD. Alltså det är inga småsaker vi pratar om, att någon utesluts för att de inte får vara med i samtal för att de är lite jobbiga. Så här. Utan det är helt enkelt så att det är fortfarande så att det funkar inte att göra det. Det blir problem, men däremot finns, jag ser inga andra lösningar på det. Därför att skulle man släppa in SD fullt ut i alla sammanhang, så släpper man in ganska jobbiga krafter. Alltså. Fast problemet just nu i riksdagen är ju att det inte finns 50% värdegemenskap. Det finns inte. Nej, så är det. 50% av partierna som tycker väldigt lika. Det är det som är liksom problemet, eller vad man ska kalla det. Men det var det jag menar med själva underlaget. Det ser ut så här. Det handlar ju snart, det handlar om hur riksdagen ser ut. Helt kort, det är bara en minut kvar när vi måste vidare. Men det är ju senare en budgetomröstning också. Kommer den att gå igenom? Ja, jag tror det. Men, jag tror den faller. Du tror den faller? Ja. Tror du går igenom? 50-50. Grönt gult. Tack så mycket till er alla tre för att ni kom hit.